Man måste ändå få säga att du har väldigt snygga briller idag. Ja, tack. Ja, jag måste säga att du är... Och vad matchad du är med allting. Vad fint det blev. Frågan är om jag ska ta det här på allvar eller om jag ska fortsätta vara i chock. Det är nämligen internationella komplimangdagen idag. Får komplimangerna mer trovärdighet eller blir det bara fejk? Alltså, menade du det där på riktigt? För i sådana fall kan jag säga att jag tycker du är ganska snäll också. Jag menar det på riktigt. Vi är snart tillbaka.